Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Den här veckan tänkte jag tipsa om en superkort meditation som kan göra underverk i en stressad situation. När du känner att du håller på att gå in i stress, när du upptäcker att du befinner dig i stress eller när du är på väg till någonting och känner att du nästan håller på att förlora kontrollen för det är så mycket du ska hålla reda på. Stanna bara upp. Slut ögonen. Andas in och tänk här. Och på utandningen nu. Här. Inandning. Och nu utandning. Så återvänder du tillbaka till ditt energifält. Stanna så länge du behöver i andningen. Det kan räcka att du tar 3 djupa andetag med här, nu för att skapa underverk i ditt liv. Prova detta, det hjälper. Om du tycker om den här videon får du väldigt gärna dela den. Glöm inte prenumerera på min kanal. Tryck på knappen här under videon. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!